lite stil, tar något stapelsteg in i svängen där också. Det kommer ju bli problem i och med att han kommer att tvingas laddas tufft. Han måste ta sig förbi All-Star och han måste hålla ut smock i hörnen. Men det kan bli problem i svängen, så är det ju naturligtvis. Även om det kanske såg väl ut när han tog upp hästen lite, jag vet inte riktigt. Eller det gick som fortast. Du kan ha rätt där, Mattias, att det var när han tog upp hästen som man liksom rumplade till. Men om man ska maxa uren ordentligt in i kurvan där, då kan det bli galopp. Men ni tänker så. Ja. Jag tänker på accelerationsfasen. Ja. Det också. Jag tänker om hästen inte är i balans när starten går. När man ska trycka iväg då med fyrhjulsdrift. Antingen galopp eller att man inte kan öppna lika snabbt som vanligt. Smokey Hörman nummer 7 är också ute efter ledningen och kommer att öppna fort. Det är en par hästar här som är väldigt startsnabba, men Zachrisson är den som är mest offensiv i snabbt. Och har en väldigt bra häst i Devil Sound. Så är det. Det har vi sett, det är en toppsprinter framförallt. Lycka till ni som är med på V86. 70 system återstår alltså inför avslutningen på Örebrotravet. Ni kan ju gå med på V4 eller Dagens Dubbel också. Kör vi om 200 meter går starten. Jag är väldigt spänd på det, men Summit Insight. Ja, det ska bli spännande att se om han visar förbättrade takter. Det fanns ett antal frågetecken han lämnade efter sig efter Sverigedebuten i Bollnäs. Det ska bli spännande att se startmomentet och Devil Sound, som har fina meriter över kortdistans som ni nämnde. Han vann ett E3-försök bland annat och en av favoriterna i finalen som Betting Gangster vann. Så galopperar 10 Summit Insight redan innan bilen släpper fältet. Favoriten borta direkt, då får vi ingen besked där heller vad det är för typ av häst egentligen. 4 Devil Sound och 7 Smokey Hörnan mycket riktigt i duell mot svängen. Anders Ackesson har fixat det momentet så här långt och håller sin häst fokuserad också genom hela den första svängen. Så den biten avklarar rätt där. Den är som är ut på ledaren, det tror jag Torbjörn Jansson är ganska nöjd med ändå. Lite Svarte Petter då för 7 Smokey Hörnan som sitter först utvändigt. Hemma hästen 3 Bolla för som tredje häst på innerspår, andra par utvändigt för 2 All-Star. Då är inte Fredrik B. Larsson nöjd med tempot. Han sände fram nummer 6 Habergs Knight när han tog upp där framme. Söker sig fram utvändigt på gång också nummer 12 JS Apollo. 2 elitloppskuskar som börjar få upp adrenalinet redan 4 dagar innan det stora slaget. Fredrik B. Larsson som har sin Million Dollar Run på söndag i ett mycket spännande slag. Han var i 5:a i finalen förra året. Och så Rickard Skoglund som ska köra Kiforland och har hamnat illa till med 3:e spår. För Fredrik Larsson vill inte ha någon rygg när det bara är 1100 meter kvar till mål. Första varvet är med 15,7. 3 hästar i bredd där framme. 4 Devil Sound. Hur står Hansen nu? Det är väl så att han är lite sprinterbetonad och har ändå fått en viss press nu under de senaste par 300-400 meterna. 6 Habergs Knight finns där, 12 JS Apollo finns där också. Där får vi se attackerna från Peter Normans duo. De sitter i 3:e och 4:e par utvändigt, 2 All-Star och 9 Flaming Aces som Peter kör själv. Där bakom finns också 11 Queen of Tricks. Och så finns favoriten med längst bak faktiskt, 10 Summit Insights som är tillbaka på Sinkadon. Dryga halvvarvet kvar till mål för nummer 4, Devil Sound, 6 Habergs Knight, fortsatt stark på utsidan. Nattsvart för ett läderhock i det här läget, det ser inte ut att uppstå några luckor. 9 Flaming Aces går starkt där ute, hon är stor mot Hingsta, galopperar med 4 Devil Sound i den här svängen istället. Hon är lite stor mot Hingstarna, Flaming Aces. Hon går starkt där ute, har visat sig vara en riktigt tuff dam. 5:a i storkampionatet förra året, har hon kopplat grepp det också. 9 Flaming Aces, Habergs Knight gör det tappert. 1 Ad Hoc har fått luckan invändigt långt ut i banan, kommer han tillbaka. Summit Insight nummer 10. Vi ska kolla först om det var Summit Insight som vann. Det är väldigt hårt i mål mot 9 Flaming A Sisu. Som blir helt själv där i upploppet. Hon ska fightas nu. Ja, hon var ju mål. Vi sa ju det. Hon vann Flaming A Sisu. Och sen kommer det någon där ute. Kan det vara Jan Kihlström? Ja, det var det.
tror banden med att han vill. Vi drar upp Mattias också ifall det skulle komma ett resultat här. Summit Insight. Herregud, han möter de andra. Det är bara small där ute vid staketet. Mattias, men vad händer i starten? Är det strul? Vi såg inte riktigt. Men han försvinner ju bakom bilen. Han vill inte hålla för... Han blir strömmen. Ja, det såg ut som att han blir rädd för någonting. Rädd, ja. Och sen då, där ser jag... Nej, hur mycket tappar hon egentligen? Har du någon bild av det egentligen, Mattias? Nej, det var jag. Han har ju ställt sig, men han har ju ingen fart, så det är ju 30-40 meter bakom sista häst i alla fall. Han har ju en historik från andra sidan Atlanten av en del galoppen, men den var han ju inte riktigt fräsch många gånger. Nu är han ju fräschare, men har ju ändå visat knepiga tendenser. Senast så berättade Daniel Rudén efter loppet att hästen galopperade när Daniel drog tussarna. Det var han inte alls med på till exempel. Så att han har mycket hus för sig samtidigt i Särk, men också våldsam fart, det kan man nog konstatera. Och han är utropad som segrare också. Spännande fyraåring. Ja, man med till sprintermästaren. Återkommer den frågan. Jag tänker, det var ett svårt läge. Det är den och Kilström på söndag också, med Propulsion. Ja. Kanske vässa lite nu, då man ska spurta hem antingen finalen eller försöket. Ja, spåren verkar inte spela någon roll, såg vi här. Till och med en jättegalopp. Men det är skillnad i elitloppet. Det är lite tuffare.